Hallå där, det var Froller och hjärtligt välkomna ska ni vara till Svensk Fotbolls YouTube-kanal. Jag jobbar med e-sport i detta gäng och bakom mig här så har vi fått fin besök. Vi har landslagsspelare på plats. Vi har Jennifer Falk och Julia Sigiotti som har hittat in i e-sportvärlden. De har satt sig här och är ni redo för lite gaming? Ja. Ja, men vad har ni? Lirar ni mycket tv-spel? Lirar ni mycket FIFA? Nej. Det var lite mer förr. Mm. Förr? Ja. Jag spelar också lite mer förr. Sverige mot Sverige är det som gäller idag. Mm. Det är bara hoppa in i laguppställningen och börja göra er grej. Men vad tänker man här? Är det läge att spela sig själv? Har man det självförtroendet eller hur? Ja, alltså, det är ju... Nu när man finns på FIFA då måste man ju spela. Okej, så 4-3-3 på ena sidan. Vad har vi för key players då? Och nu behöver du inte vara snäll mot folk utan nu känner du liksom så. Nej, men alltså, jag gjorde ju 2 mål med Kosse alldeles nyss, så jag tänkte att hon skulle vara kvar. Alltså, så tänkte jag att jag skulle behålla dig. Det var snällt. Jag känner att det är dags för full fokus. Mm. Ni ger allting. Mm. Det är exakt, det är den här nu. Det är framåt nu. Ja, men nu är det... Kommer det då, Jul? Kaptenen. Ja. Jul, det är mycket mer nervös nu än alldeles nyss. Vem är vem här då? Vad har vi? Vem är Jag är Gud. Mm, jag är borta. Varför passar det så långt bort när jag? Den är så dåligt! Planerat var det, hela vägen. Jag såg hela det, vägen. Det är så dåligt. Jobba, Jonna! Varför är folk inte bortsett då? Långsamma! Det där är så dåligt. Men varför försvinner det? Det där vill jag se. Jag har alltid fått en uppföljning. Ja, exakt. Kom då! Oh, vad dålig jag är i mål i ditt lag! Fan! Du är köpt! Yes! Ja. Det var riktigt dåligt av mig. Ja, det. Den där ska du faktiskt ha. Men då är det faktiskt. Men du hoppar ju åt fel håll. Det går ju mitt i mål. Taktiska tips. Jag tycker offensivt är det bra. Vad skulle ni säga är styrkorna hos varandra i det här då? Än så länge, vad känner ni? Alltså jag känner att Zäta löper ju rätt igenom mitt lag. Och jag får inte stopp på henne. Jag vet inte om jag ska gå upp i press eller om jag ska falla ner. Nej, eller exakt. Eller jag ska ta vägen liksom. Annars fint avslut utifrån. Ja, det är bra. Lite bristande målvaktsspel. Men som sagt. Det var typ Stina mot USA läge där. Åtta. Vad gör jag? Kolla vad jag gör sen. Jag går ut och gör en ny slide. Oj, ett hjärta. 2-2 alltså. Det är olidligt spännande detta. Något av det. Nej! Ta den! Yes! Vilket dunderbyte. Alltså det är ett dunderbyte. Stina kommer in och gör mål direkt. Yes! Dåligt. Ska vi byta ut mig sen? En utsida, det är Benny. Är det Benny? Nej, det är Stina. Stina? Dunderbiten. Ja. Nej! Bra. Jag hade mer tid än vad jag trodde. Oj, kolla. Ja, nu lackar jag. Alltså, du gillade oss! Yes! Kosse, jag sa ju det. Varför säger du så? Det var viktigt! Jag har den fast det. Nej, den är så dåligt. Det är så dåligt. Du är genuint besviken. Jag är genuint arg. 4-3, vi bjuds på 7 mål. Mm. Och showen då? Showen? Hur var de att spela med er själva? Var ni bra? Var ni dåliga? I spelet då? Vad tycker du om mindsetet? Alltså, du har lite utvecklingspotential i spelet. Mm. Tveksamma beslut, men... Det var du som tryckte ut mig. Det var jag som tryckte ut det där på sista, ja. Nej, jag är inte supernöjd med min prestation i spelet. Ja, det är 7 insläppta. Mm. Det. Jag står vi ändå i båda målen. Vad skulle ni säga, FIFA, kan det hjälpa en som fotbollsspelare att spela FIFA? Ja, det skulle jag väl ändå säga. Alltså, läsa av spelet och hitta rätt passningar och rätt försvarsspel. Mm, jag tror framförallt. Att det hjälper en att spela FIFA om man spelar fotboll också. Mm, så det går liksom åt båda hållen där? Ja, jag tror det. Ja. Till tjejer där hemma då som är lite FIFA-sugna. Mm. Ska de vara med i det här Fame Her Game? Ja, 100%. Det tycker jag verkligen. Det var riktigt kul att spela. Hon blir väldigt sugen på att spela med. Kul att ni ville vara med. Tack.
Tack så mycket. Ja, och grattis.